allihopa, jag hoppas att allting är bra med er. I den här videon så hade jag tänkt att göra en collective haul där jag kommer visa lite produkter som jag har köpt under olika tillfällen det senaste. Så om ni vill se vad jag har köpt så är det bara att fortsätta kolla. Jag tänkte börja med klädesplaggen för det är det som jag har mest utav. Så det första jag köpte var ett par helt vanliga svarta jeans och de här kommer ifrån H&M. Och det är bara så himla användbart för mig att ha svarta jeans för jag använder det jämnt och jag tycker bara att det passar till det mesta. Så de här kostade 199 kronor. Nästa produkt jag köpt som också är från H&M, alla klädesplagg är från H&M för jag älskar verkligen deras stil. Så har jag en gammal rosa t-shirt och ärmarna är utav spets och jag tycker den här är hur gullig som helst. Och sen även längst ner på tröjan så går det så här en remsa med spets också. Och alltså jag älskar den här hur mycket som helst och den här kostade 99 kronor tror jag. Sen så köpte jag en till t-shirt och detta är från H&M's Divided-sektion och det är verkligen min favorit, alltså butik eller del utav en butik. Det är precis min stil, det är lite så här street-inslag men det finns även så här väldigt gulligt med spets. Så det är verkligen min stil. Så jag köpte en blommig, väldigt, väldigt mjuk t-shirt där det står Fall in Love på. Och den här är hur bekväm som helst och den är ganska lång i modellen. Så det är väldigt snyggt att vara parad till ett par svarta jeans till exempel. Eller som jag hade häromdagen så hade jag nylon tights, en kjol och sen knästrumpor till det. Så det blev lite street-inslag och det är verkligen min stil som sagt. Så den här kostade 99 kronor. Sen så köpte jag också en långärmad tröja i samma stil kan man säga som den förra t-shirten. Och det är då en baseballtröja och sen så har den långa blommiga ärmar. Skulle nysa. Och den här är också jättefin att vara parad till ett par svarta jeans. Kanske mörka jeans, alltså det passar till allting också. Och den här kostade 149 tror jag. Och den sista klädesplagget är en stickad, lite så här cropped, långärmad tröja. Och den ser ut så här. Den slutar typ så här, kanske precis nedanför naveln ungefär. Och jag tycker det är en jättefin längd. Och den här är så himla mjuk och mysig. Och jag har verkligen velat ha en så här ganska tätt stickad tröja ganska länge nu. För jag har bara så här ganska glest kabelstickade tröjor. Så jag tycker att den här är hur fin som helst och väldigt fräsch nu till våren eller vintern. Och den här kostade 149 också tror jag. Nej, 199 kanske det var. Ja, 199 tror jag då. Sen så har jag köpt två par örhängen och de kommer ifrån Collections by Grace. Och det första paret ser ut så, det är det jag har på mig nu, eller de jag har på mig nu. Och det är bara helt vanliga såna här vita pärlor ni vet. Tycker det är jättefint att ha till absolut allt. Och sen så köpte jag också såna här små diamantstenar, alltså såna fyrkantiga ni vet. Och jag tycker bara att det är jättepraktiskt att ha eftersom jag har haft samma öringen på mig typ i 2 år nu. Och det känns väldigt tråkigt att bara gå runt med samma varje dag såklart. De här kostade bara 29,90 kronor styck vilket är galet billigt. Plus att de är nickelfria så jag kan ha dem, annars så brukar det svullna upp i mina öron och bli infekterat. Så de här är jag riktigt, riktigt nöjd med. Och sen har jag två stycken sminkprodukter som är de sista två produkterna. Och först så är det Maybelline Yorks nya mascara som heter Lash Sensational Lash Multiplying Mascara. Och den ser ut så här och den här är galet bra. Det är verkligen den bästa mascara jag har testat någonsin. Och jag fattar inte varför Maybelline York inte har kommit på den här innan. För den är hur bra som helst. Man får jättemycket längd, man får volym, borsten är superlätt att komma åt med. Den ser ut så. Och formulan på Maybellines mascara är bara hur bra som helst. Jag kan verkligen inte uttrycka min kärlek för den här mascaran. Och jag fick den för kampanjpris på Kix för de hade så här ett introduktionspris som var 119 istället för 149 tror jag det var. Så det tyckte jag var bra och det var verkligen värt varenda krona så den här kan jag verkligen rekommendera. Och sen den sista produkten för den här videon är ett läppstift ifrån Max Factor. Och detta heter 615 Stardust Pink. Och är världens finaste nude-rosa färg. Påminner ganska mycket om Cream Cup ifrån MAC. Och det här är så krämigt, väldigt pigmenterat, håller jättelänge. Och den här köpte jag för att jag såg att Vilma Lindberg pratade om den i sin video. Och ja, jag tycker bara det är hur fint som helst. Så tack så mycket Vilma om du ser den här videon. Det var värt varje krona. Så det var allting för min collective haul. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp.
Och sen som vanligt så får ni kommentera lite videoförslag nere i beskrivningen. Och så får ni inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video.